våran roll i det svenska ekosystemet är att erbjuda de svenska startupsen en plattform att utgå från för att snabbt kunna utveckla sina tjänster och få kunna ta ut dem och leverera globalt. Vi jobbar på alla fronter, för det är viktigt någonstans i och med att vår mission är att demokratisera information. Att tillgängliggöra informationen, analysera och organisera oavsett om man är en bagare i Trollhättan eller om man är en hip startup på SAP46. Så ska alla kunna ha möjligheten att göra det. För digitaliseringen påverkar ju inte bara de digitala företagen utan även varenda SME-företag är beroende av att kunna ha en digital identitet, att kunna exponera öppettider, erbjudanden, ha en interaktion. För även om jag är väldigt lokal, låt säga med mitt bageri, så behöver jag fortfarande kunna prata om att nu är det dags för lussebullarna och imorgon så är det kanelbullens dag. Och det här är ju någonting som konsumenten vill ha digitalt. Här i Sverige så jobbar vi tillsammans med Almi Företagspartners för att stötta små och medelstora företag i sin digitaliseringsresa. Och det här gör vi både via onlinekurser och även vid fysiska kurser där vi inte bara förser deltagarna med teknologi utan även också coaching hur man kan vidareutveckla sin affärsmodell. Utifrån ett Google-perspektiv så jobbar vi på flera olika plattformar. Vi har ett startup-program för att kunna tillgängliggöra tjänsterna på ett effektivt sätt. Vi har Google for Entrepreneurs där vi stöttar med inte bara våra tjänster och plattformar utan även kompetens för att bygga det svenska startup-systemet. Och här jobbar vi väldigt, väldigt aktivt med Epicenter i Stockholm. Och vi har ju också GV. Och GV är ju vår investeringsarm där vi kan gå in och delinvestera i ett bolag för att låta bolaget fortsätta ut. Och sen så köper vi också upp bolag där vi ser att det finns väldigt intressant teknologi som kan tillföra mycket i våran plattform på ett effektivt sätt. Som SME så gäller det att bestämma vad är det jag vill vara. Vill jag vara hyperlocal, vill jag vara nationell eller vill jag vara global? Och jag tror att det är viktigt att kalibrera in sig själv, var ska jag befinna mig? För det finns ju också en risk att sprida sig själv för tunt. Vi har fantastiskt mycket kompetenta SME-företag i Sverige och där gäller det att lite grann gå till sig själv. Var har jag min unikitet och vad kan jag göra bäst nytta för mina kunder? Jag ser ju i dagsläget en väldigt positiv trend där det finns en lyhördhet och en vilja att hjälpa svenska SME-företag. Sen kan jag ju alltid, kanske beroende på min personlighet, jag är lite rastlös. Tiden till marknad kanske ibland skulle kunna kortas och också säkerställa att processerna, administrationen runt det inte blir så komplex för att kunna ta tillvara på de möjligheterna som man behöver.